Nilsson. Det är inte något datorspel lite här, men vi kommer att prova. Är du klar? Har du startknappen nu då? Där är jag, det är fint. Du, vänt lite. Nu må du hålla öja rätt i skallen, hvis inte så fyker fingrarna lite, vet du. Nå får du synsundersøkelse fra 260 hos Interoptik.